Hallå allihopa! Woho! Underbart att vara här! Får jag se lite händelse? Days go by. I've been waiting for about a month. Friendly fires from a silent front. I'm going. And I don't cry. Sleeping in the middle of the bed. I'm so ashamed of all the shit I said. I'm going, heaven's quiet. Love is good. God, I miss you. God, I miss you. Standing in the pouring rain, praying quietly for sun to change everything. Like a silent prayer, whispered.
Efter att få stå här på denna fantastiska scen på Gröna Lund. Äntligen har jag fått komma hit. Och det är härligt att se så mycket människor i publiken också. Och det är gott att ni mår bra, som ni svarade på innan. Och vet ni vad? Jag mår fruktansvärt bra idag. Alltså jag nyper mig i armen varenda morgon jag vaknar. Det är ju bara några dagar sedan jag kom hem ifrån ett helt fantastiskt äventyr borta i Köpenhamn. Och ja, jag kan inte fatta, vi har kommit trea i Eurovision! Vi tog brons, kära Sverige. Jag är så otroligt stolt och glad och väldigt tacksam över att ni skickade just mig till Eurovision Song Contest. Det var verkligen en dröm som gick i uppfyllelse. Tack! Men alltså nu är jag här och jag kommer säkert att blicka tillbaka lite till Eurovision under den här konserten. Men nu är jag här och jag är väldigt glad över att jag ska få sjunga i mer än 3 minuter på scen ikväll. Jajamän, tro mig. Och ni ska få höra lite nytt material här nu, tänkte jag. En låt som är på min EP, på min kommande skiva. Och den heter så mycket som Ready. Varsågoda. Inside my life.
unconvinced.